Det bästa med prolog är att det finns så mycket att lära. Man får pröva sina nya idéer och man får träffa många olika sorters människor och pröva de här idéerna. Det är ett jättebra sätt att starta upp live-året, att om man har ett live, att göra reklam för det, att se vilka live som finns under året, att få livea, att träffa alla sina vänner och att lära sig mer framförallt. Det bästa med prolog är att hela Sveriges normalt sett ganska segregerade live-community på något sätt kommer ihop och delar idéer och prestigen släpps lite grann. Det tycker jag är schysst.